Ja, antalet hemlösa i landet ökar. Och nu ska ni få träffa fyrabarnsmamman som levde hemlös i missbruk under flera år, men som faktiskt via en främlingsgärning fick kraften eller den utlösande gnistan att byta liv. Ja, välkommen Anette. Tack. Man är ju alltid så otroligt imponerad när någon lyckas ta sig ur den positionen. För det är inte enkelt. Nej. Försökte du länge göra det? Försökte många gånger. Försökte många gånger få hjälp genom socialen. Ja, men fick ingen hjälp då? Nej, så de sa, nej, men det var väl en bra plan. Ta den och fundera och så kom tillbaka om en månad. Mm. Okej? Men om en månad senare hade jag kanske både droger och pengar på fickan. Då var jag inte motiverad. Hur var ditt liv under de här 7 åren? Det var som ett vakuum. Det var, alltså, jag bara existerade. Det var liksom alla dagar så såg mer eller mindre exakt ledande ut. Den enda skillnaden var skulle jag vakna? Skulle jag vakna på i arresten? Eller skulle jag vakna på stadspensionen? Eller skulle jag vakna i en källare? Så det var ett evigt sökande efter någonstans att sova, men också efter pengar till droger? Ja. Det var, ja. Men det är ju det man inser. Det finns ingen tid över liksom för en strategi och för ett sätt att ta sig ur. Och tiden finns. Alltså, du kan inte säga till en som inte har någonting. Alltså, du ska vara på socialen där och där 14 och 15. Du kan inte säga det. För att 14 och 15 finns inte. Det existerar. Tiden existerar inte, för hela dagarna flyter ihop. Du vaknar på morgonen, helt plötsligt är det kväll. Vad hände med din självbild under de här åren? Alltså, det var fruktansvärt. Det var, jag var inte värd någonting i mina egna ögon. Det var, och jag såg mig själv som en usel, riktigt usel mamma som gjorde detta mot mina barn. Och visste att jag skulle dö i missbruket. Jag var helt hundra på det. Jag hade förlikat mig med det. Det var ingenting jag var rädd för. Det var bara, handlade bara om var och när och hur. Mm. Men så en dag för snart 16 år sedan så hände någonting. Vad var det? Alltså, jag sov i en källare på Värnhemstorget i Malmö. Och vaknade av att det luktade nybryggt kaffe. Och trodde att jag drömde, för det är sällan när nybryggt kaffe i en källare. Liksom. Det här var julaftonsmorgon, var det? Ja, natten mellan 23 och 24. Och sidan vaknar, och sidan står där en liten bricka med en liten termos med kaffe. Julklappar och några smörgåsar. Mm. Var... Och du vet inte vem som hade ställt dit den? Snälla, hör av dig vem den är. Ja. Vad hände i dig när du såg det här? Jag bröt ihop. Mm. Jag insåg liksom att jag kan inte ha det så här. Jag kan inte ha det så här. Mm. Jag måste omvärdera min situation. Jag måste göra någonting åt det här. Och åt mina smörgåsar, drack mitt kaffe och grät floder. Mm. Sedan efter man gick bort till stadsmissionen och snackade med Gittan som var chef där då. Och fick ett planeringsboende, tror jag det kallades. Mm. Och där började jag resa tillbaka till nykterheten. Mm. Och Stadsmissionen nämnde du. Vi har med oss Liv Palm också. Yay. Som finns på plats i Skåne, som är chef för Stadsmissionen där. God morgon. God morgon, god morgon. Ja, jag är enhetschef för ett par av våra verksamheter inom Skåne Stadsmission. Ja. Hur ser hemlöshetssituationen ut i Malmö idag? Ja, alltså vi möter ju dagligen människor i våra olika verksamheter. Vi riktar ju oss till många olika personer som kommer till oss som lever i akut hemlöshet. Vi ser ju att hemlösheten ökar och hos många olika grupper. Vi träffar ju de människor som har missbruksproblematik, som Anette pratade om här precis. Men vi ser ju även barnfamiljer, fattigpensionärer, unga människor, ensamkommande, papperslösa, EU-medborgare och så vidare. Vilken är utmaningen tycker du idag då för att hjälpa de här grupperna som kanske behöver olika typer av hjälp? Ja, det är ju det. Det är ju ingen homogen grupp och man kan ju inte behandla det som en homogen grupp heller, utan det finns lite olika lösningar som man får titta på där. Och där finns det ju, vi behöver ju ha liksom någon form av nationell tak över huvudstrategi, tänker jag. Men sen så får man ju också titta på individuella lösningar för olika grupper. Alla behöver ju, precis som du säger, inte samma saker. Och då får man ju också titta på vad behöver man som barnfamilj, vad kan man ha för hjälp som ung och vad behöver man för hjälp om man har ett missbruksproblem, till exempel. Liv, häng kvar där. Därför att du blir ju berörd nu också. Mm. Och vad som känns som kärnan i den här historien är också,
du blev ju plötsligt sedd. Ja. Det är det som är nyckeln. Jag blev sedd, och jag blev inte sedd som en skitstövel. Nej. Jag blev sedd som en människa. Och det är, jag har blivit urinerad på, fina ord har jag lärt mig. Jag har blivit misshandlad i källare. Jag har blivit väckt brutalt för att jag sovit i en källare. Det var min vardag. Mm. Men detta här, där blev jag sedd som en människa med ett behov. Liv nämnde det här med tak över huvudet garantin. Det finns ju en del kommuner, men inte överallt. Men ofta är det ju förknippat med en att man måste vara, man får inte ha tagit droger helt enkelt. Hur ser du på det? Ja, men hallå, vakna. Alltså, du kan inte säga till en människa som är svårt beroende av, låt oss säga, heroin. Ja, men ta inte droger på ett par dagar så får du bo här. Men hallå, ett beroende. Han är beroende, hon är beroende. Du kan inte säga så, utan lägenhet först. Mm. Boende först. Så att människan kan få en värdig plats och kanske landa på. Mm. Håller du med om det, Liv? Absolut, det ser vi ju också, att det är ju det som är det absolut viktigaste för att man ska kunna komma vidare i livet. Så är det ju en trygg plats som man kan få kalla hemma, och det gäller ju alla människor, oavsett om man har en beroendeproblematik eller om man är ung eller om man är en barnfamilj. Det är ju liksom det viktiga, att man får ett boende och att man blir behandlad och sedd för den individ som man är, som man är inne på. Anette, det var kanske den här lilla brickan som gjorde att du fick kraften, men sen har du ju varje dag gjort det här alldeles själv, och nu är det snart 16 år. Vad är det som har tagit dig igenom den här tiden? För det första så har jag ju, nu vill inte jag att det ska låta som något religiöst krimskrams, men jag har alltid haft en tro på min högermakt. Alltid. Jag gick in på stadsfunktionen och fick mitt planeringsboende. Jag låste in mig i en källare och tände av. Vaknade och tänkte, nu åker jag. Så då cyklade jag till ett behandlingshem och fick plats där direkt. Sen träffade jag en hel hög med människor som har samma önskan. Ena och AA, alltså, det räddade mitt liv. En hel hög med människor som har exakt samma bakgrund. Går du fortfarande på möten? Det händer. Det händer. Men nu har du också 5 barnbarn och barn. När du går upp på morgonen då, hur tänker du kring det här med det första jag tänker när jag vaknar på morgonen är, vad som än händer idag ska jag inte ta några droger. Vad som än händer. Och det har funkat. Och jag tycker, varför ändra ett vinnande koncept? Det funkar, jag kör på det. Det verkar väl. Men du, jag tänker ändå, för att den här historien är lärorik på många sätt. Om vi som har ordnade liv och så ser vi på gatan någon som är hemlös. Vad ska vi göra? Ska vi titta i ögonen? Titta på dem, ja. Fråga hur det är. Ja. Har du en slant i fickan som du känner att, ja, ge dem en slant. Alltså, vad är problemet liksom? Alltså, har du vad du behöver? Ja, men, alltså, det kostar så lite. Köp en kopp kaffe, coffee to go, och ge någon hemlös som sitter där. Alltså, det lilla att den här människan blir sedd som en människa kanske kan ändra liv. Det ändrade mitt liv. Det är inga monster som sitter där. Det är inga monster. Det är inga monster. Alla människor som sitter som hemlösa har en historia. Och jag kan lova dig, alltså 99,9% så har de ingen trevlig historia, för då hade de inte suttit där. Så nu jobbar du på arbetstränare på ett HVB-hem några dagar i veckan. Ja. Och du vill jobba med att hjälpa folk också jag framöver. Jag brinner för det. Alltså, jag har varit utanförskap och jag har levt i marginalerna, så jag vet hur det är. Och det är det jag vill leva för. Du har ju 5 barnbarn med bara 4 namn på armen. Den du, kan du klura ut den, Stefan? Hon har ju inte hunnit. Det är ett litet fjort barnbarn. Så nu i veckan kommer Casey, lilltösen. Och sen har jag en minnestatuering från min dotter som dog i missbruket den 24 maj 2016. Ja. Så det är droger döda. Det är droger döda. Ja. Du kan rädda livet på människor bara genom att köpa en kopp kaffe. Bara genom att se, bara visa lite medmänsklighet. Anette, stort tack för att du kom. Och tacka Liv också. Tack Liv, fortsätt med bra arbetet.